Var ligger landstället? Ja, det är på en liten ö. Ingen telefon, inga grannar. Helt i fred. Allihopa välkomna! Varsågoda! Puck hittade Marianne död i morse. Den var det som visste vart hon var på väg. Jag tror att den som gjorde det var svart Puck. Puck, vänta nu. Vi är alla vänner här. Men du var den sista som såg Marianne i livet. Ja, jag var ju kär. Var lägger man ett lik som man vill göra sig av med? Vem? Vi hade ju båten. Jag tror att Lilbo orsakade inte att det tog slut på Rutger Marianne. Jag tänker som en polis. Hur tror ni det känns när den man älskar älskar ens bästa vän? Gör ont. Så ont att man till sist är beredd att döda.